Den första talaren kommer att vara Maria Lekshagen. Maria Lekshagen är professor i turismvetenskap. Hon har varit verksam vid forskningscentret ETUR vid Mittuniversitetet i 25 år. Hennes forskning handlar om turisters beteende, destinationens utveckling, och hon gör det här arbetet såväl i samarbete med andra forskare vid centret, företag och organisationer inom turismsektorn som vid andra lärosäten, både nationellt och internationellt. Professor Lekshagen var tidigt ute inom området IT och turism. Och hon var en av de första vars forskning belyser hur den digitala utvecklingen påverkar turister, företag, destinationer och relationer dem emellan. I sin forskning har professor Lekshagen ett särskilt intresse för kundupplevt värde, varumärkesutveckling, business intelligence, populärkulturturism och nya vetenskapliga metoder. Varmt välkommen till scenen, professor Lekshagen. Ja, nu får man ju bestämma sig för om man ska se på långt håll eller se på nära håll. Nu ska vi se. Ljud och bild är okej? Okej. Då får det vara som det är nu om teknikerna säger att det är så, helt enkelt. Jag är då professor i turismvetenskap och turismforskare vid forskningscentret ETUR. Mitt intresse för turism och besöksnäringsfrågor, det kommer från min bakgrund som utbildad kock. Jag var verksam i restaurangbranschen faktiskt i mer än 10 år, och då mötte man ju rätt många besökare och turister. Så i det yrket då så kom jag på att vad ska man kombinera det här med? Jag har ju andra intressen i livet, varav en av dem var skidåkning. Det fick mig då egentligen att hamna i Åre och i den här delen av Sverige. Jag kommer ursprungligen från Blekinge. Och när jag hade jobbat där som kock i några år så var det en annan slump som uppenbarade sig. Nämligen att det fanns en högskoleutbildning inriktad på turism i Östersund. Och dit sökte jag mig. Så när min kandidatutbildning då var klar så uppstod en annan möjlighet. Det tycks vara så att livet är fyllt av möjligheter. Och den möjligheten var nämligen att man skulle etablera forskningscentret ETUR i Östersund vid Mittuniversitetet, dåvarande Mitthögskolan. Och där fick jag möjlighet att jobba med kunskapsbaserad turismutveckling, kunskapsöverföring och massor med andra saker som involverade både ekonomi och datorsladdar. Men det var ju trevligt. Sen var det då en annan slump, nämligen därför att det som är lite intressant i det här är att jag var absolut inte intresserad av att gå en forskarutbildning. Nej, det skulle jag inte göra. Jag hade helt andra planer, men det uppenbarade sig en ny möjlighet där jag kunde söka till forskarutbildningen vid Handelshögskolan i Göteborg. Och då bestämde jag mig för att det trots allt var en bra idé. Så jag disputerade där då inom marknadsföring med en avhandling om kundupplevt värde utifrån digitaliserade tjänster inom turism. Och mitt fokus på informationsteknologins utveckling och hur det har inverkat på turisters beteende, turismens företag och destinationer och så relationerna däremellan då, det blev jag intresserad av väldigt tidigt under min grundutbildning egentligen. Och då skrev jag flera arbeten och uppsatser inom just det området. Och det är väl egentligen inte så konstigt eftersom den här breda liksom spridningen och användningen av internet, den tog fart i princip vid den här tidpunkten då, i början på 90-talet. Så jag var väl ett barn av min tid, tänker jag. Och sen har jag liksom hållit fast vid det intresset. Även om det finns några bevingade ord om att det där med internet, det var ju bara en fluga, så har det ju faktiskt ändå inte blivit så. Så att det var ganska lätt ändå att hålla kvar vid det där intresset, för att det har hänt så otroligt mycket och gör ju det även fortsättningsvis då.
Och jag är till exempel medlem i ett internationellt nätverk då, som specifikt forskar ur olika ämnesområden om turism och resande och informationsteknologi. Som lärare och handledare så undervisar jag då bland annat om destinationsutveckling, marknadsföring och turisters beteende och en del om vetenskapliga metoder. I min forskning så använder jag jättegärna nya metoder, vilket jag kommer tillbaka till lite senare på en annan bild. Med några exempel på samarbeten med andra forskare då. Där jag till exempel just nu då har en del teman kring hållbar destinationsutveckling, hållbara aspekter av destinationers varumärken, hållbara matval på restauranger, där hade vi dem igen, restaurangerna, jag är kock, och utveckling av populärkulturdestinationer och värdeskapande inom naturturism. Men först några ord om det som jag ändå verkligen brinner för och som är det kanske mest teoretiska i den här presentationen då. I min forskning så finns det ett genomgående intresse för värdeskapande. Och främst då utifrån kundens, turistens eller besökarens perspektiv. Under lång tid så har ju forskning om turism då försökt förstå varför människor reser. Och varför man söker turismupplevelser. Att söka svar på varför människor motiveras att besöka andra platser än den man normalt vistas på för att uppnå sina önskningar. Att förstå hur turistföretag och destinationer kan hjälpa besökare att tillfredsställa sina behov och uppnå sina önskningar. Att då fokusera på hur värde skapas för turister och besökare, det är egentligen inte ett nytt område, men ett område som fortfarande är fyllt av kunskapsluckor. Att studera kundupplevt värde, det innebär till exempel att söka kunskap om värde som ett resultat av någon form av konsumtion. Men det innebär också att man är intresserad av processen för att skapa detta värde. Man är också intresserad av uppfattningar om detta värde. Användandet av varor och tjänster, vilket för turismens del då innebär att varor och tjänster av olika slag kombineras och utgör en del av en helhet som vi kallar till exempel turistupplevelser eller besök på en destination. Och också att vi är intresserade av vilka aktörer som är inblandade i värdeskapande processer. Därför så söker jag svar på frågor om vad är värde? När och var skapas värde? Varför skapas värde? Och hur värde spelar roll för enskilda individer, grupper av människor, företag och destinationer? Tidigare definitioner av det här begreppet då, som akademiker måste man alltid vara väldigt noga med att berätta vad man menar med saker och ting. Det kallar vi för definitioner. Så därför tänkte jag säga något om det. Tidiga definitioner av just begreppet kundupplevt värde, där utgick man i väldigt hög utsträckning från ett nyttoperspektiv och menade att det handlade om det man som konsument fick behålla efter att man hade betalat någonting. En kostnad i form av till exempel tid, pengar eller ansträngning för att erhålla en produkt egentligen. Men den här definitionen var utgångspunkten för företag och då byggde de liksom in värde i sina produkter och gav dem olika egenskaper och levererade det till konsumenter. Det där har ju då utvecklats över tid, så senare forskning visar ju till exempel att värde har väldigt många dimensioner, att det är subjektivt upplevt. Att det är komplext och kontextuellt beroende och dessutom har en hierarkisk och dynamisk struktur. Så därför så är kundupplevt värde både funktionellt, emotionellt och socialt. Det är inriktat på värdeskapande för och med andra, men också för sin egen skull. Det knyter an till hur olika aktörers resurser kombineras. Hur erbjudanden om resor, besök och upplevelser är utformade och vilka konsekvenser det leder till. Och vilka människors övergripande mål i livet är, till exempel att må bra. I min forskning om kundupplevt värde inom turism så har jag bland annat genom att studera populärkulturturism då, vilket jag återkommer till lite senare också, visat hur mycket och på vilket sätt relationer via digitala kanaler formar upplevelser av värde. Både innan, under och efter en resa som knyter an då till ett intresse som man har till exempel för film, musik, mode, litteratur eller sport. Men också hur emotionellt värde finns i besökarens hyperrealistiska upplevelser där fiktion och verklighet förs ihop.
Annan forskning som jag har arbetat med, den visar till exempel hur graden av engagemang och på vilket sätt människors egna insatser i kombination med vad som erbjuds på destinationen eller av företaget påverkar det faktiska upplevda värdet. Och hur detta kan se olika ut mellan olika grupper och olika aktörer. Då tänkte jag säga någonting om någonting annat. Nämligen, jag tänkte ge exempel på både den forskning jag håller på med nu och den som jag tänker starta upp eller som är alldeles i sin linda helt enkelt. Och ett område som jag sedan mer än 10 år tillbaka har varit intresserad av, den fokuserar på destinationsutveckling, närmare bestämt business intelligence inom turism. Och det finns egentligen ingen bra svensk översättning på den här benämningen, men som jag illustrerar på den här bilden då, så handlar det egentligen om att utvinna kunskap ur en mängd olika fragmenterade datakällor. En destination då, vad är det egentligen? Jag tycker att det bäst förklaras ur besökarens perspektiv, där olika företag och en plats naturliga och kulturella egenskaper utgör en helhet som man kan lockas att besöka. Och ofta finns det då en organisation som samordnar samarbetet mellan olika aktörer på en destination och den benämns ofta en destinationsorganisation. De finns oftast på flera nivåer, lokal, kommun, regional och nationell. Men det viktiga här är att förstå att de äger egentligen inte kontrollen över en produkt som man i vanlig mening äger och kan bestämma över den själv, varken i form av hur den ska skapas eller hur den ska säljas. Trots det så är det både enskilda aktörer och destinationsorganisationen beroende av samarbete och kunskap om gästen för att förstå på vilket sätt man då kan möta de här behoven och önskningarna. Så tillsammans med några andra forskare så såg jag ett vetenskapligt och ett praktiskt problem, nämligen hur företagens fragmenterade data och information om vem besökaren är, vad de gör, vad de vill ha, hur de värderar sina upplevelser, hur det på ett bättre sätt än tidigare egentligen skulle kunna utgöra grund för beslut om destinationens utveckling. En destination utgör som sagt av många olika företags erbjudande till turister och besökare. Och forskningen inom destinationsutveckling fram till ungefär för 10-15 år sedan fokuserade främst på att lösa den här utmaningen med samarbete utifrån att det handlade om nätverk och relationer och organisering. Men i och med informationsteknologins utveckling då, så kom det ju liksom nya möjligheter att ge de här organisationerna verktyg och resurser som i sig då skapade värde som kunde möjliggöra det här samarbetet då. Och utifrån den här gemensamma kunskapen så kunde man öka sin konkurrenskraft och så. Och vi lyckades skapa en prototyp för ett business intelligence-system för en destination och visa att frågor kunde få svar och att kunskap kunde utvinnas ur fragmenterade källor och vara till nytta då för den här överblicken och helhetssynen utifrån kundens perspektiv. Det handlade till exempel om vilka produkter som köps tillsammans, vad besökarna säger i sociala medier, vilka webbsidor man främst utnyttjar och vilka bokningsmönster som fanns på kort och lång sikt. Den här forskningen då har ju förutom det rent vetenskapliga resultatet också fått stöd genom Mion Innovation och en fråga från en entreprenör som jag tillsammans med 2 andra forskare då svarade ja på frågan om vi ville pröva att affärsutveckla och kommersialisera resultaten från just den här forskningen då. Så att därför så finns nu också företaget Gestajo som har en anknytning till Mittuniversitetet. Nu tittar jag på klockan. Nu tänkte jag byta spår. Ett annat av mina forskningsintressen då inom destinationsutveckling, det är populärkulturturism. Och jag har jobbat ganska länge med forskning inom den här typen av turism. Och det handlar ju då om människor som reser till platser för att man är väldigt intresserad av tv-serier, film, musik, litteratur eller någonting annat populärkulturellt då. Och tillsammans med andra forskare så har jag både studerat hur fans som reser drivs av motiv och upplevelser och andra värden än turister generellt gör då. Och hur de skapar olika former av turism och hur det påverkar olika destinationer. Vi har till exempel studerat The Twilight Saga som är på bilden till vänster här. Och vi har studerat ABBA. Och vi har studerat alldeles snart också Eurovision Song Contest
Och det tänkte vi göra på norra Island, den mest oåtkomliga del av Island man förmodligen kan ta sig till, nämligen Husavik. Det som är gemensamt för de här populärkulturella fenomenen, det är ju att de då har rönt en global framgång och spridning och skapar turism på väldigt oväntade platser ofta. Och att det också är fansen som i hög utsträckning upprätthåller det här fenomenet och utvecklar turismen. Så forskningen om populärkulturturism som vi jobbar med, den utgår både från destinationen och från besökarnas perspektiv. Och i den vetenskapliga artikeln som har det fantastiskt kreativa namnet Thirsting for Vampire Tourism kunde vi till exempel visa hur tre olika destinationer, det är de tre som är här nere på bilden, använder sig av helt olika strategier för att möta den här efterfrågan som de här fansen ville upprätthålla och åstadkomma genom att besöka de här platserna. Vissa av dem omfamnade utvecklingen och satte upp väldigt tydliga mål, medan andra valde en väldigt mycket mer konservativ hållning och var ganska skeptisk då. Just nu så arbetar vi med att följa upp det här 15 år senare och därav de här hjärtslagen här. Så då har vi egentligen gått tillbaka till samma destinationer och samma aktörer för att se vad har hänt sedan den här första initiala väldigt stora efterfrågan på turism kopplat till Twilight inträffade då. I forskningen om fans så kunde vi då till exempel visa att fans som är intresserade av ett populärkulturellt fenomen, de är inte heller då en homogen grupp, även om de delar ett gemensamt intresse. De har olika grad av engagemang, de motiveras av olika saker i olika omfattning, både individuellt och ur ett socialt perspektiv. Och de traditionella sätten att förstå varför människor reser, de var helt enkelt inte tillräckliga. Istället behövs det ett mer komplext förhållningssätt då, där både psykologiska, sociokulturella och känslan av tillhörighet kunde inkluderas. Och särskilt viktigt är känslor kopplat till just graden av engagemang. Men även umgänge med andra, till exempel på internet i olika communities, på plats och även i den här fangemenskapen då. Och det var tydligt att även om det är svårt att hitta några konkreta exempel på spår av ABBA i Sverige, så finns det många ABBA-fans som reser i bandets fotspår. Då har jag en sista bild. Och här tänkte jag då säga någonting om vad som är på väg, liksom, vad som kommer sen. Och då tänkte jag nämna det lite grann då utifrån ett vetenskapligt metodperspektiv. Så i den forskning om turisters beteende och destinationsutveckling som jag jobbar med för närvarande så känns det lite spännande att prova lite nya metoder som kan fördjupa kunskapen om destinationers varumärkesarbete till exempel i samband med grön omställning i företag, upplevt värde av naturturismupplevelser och att främja och påverka besökare till mer hållbara beteenden. Så här kommer några exempel då. Baserat på en tidigare etnografisk studie av Instagramming, det vill säga människors användning av Instagram för värdeskapande med stort fokus på visuellt innehåll kopplat till naturturism och ett litet bokkapitel som vi har skrivit om det, så jobbar jag nu då med en forskningsöversikt med fokus just på visuellt material skapat av turister och besökare på Instagram för att visa vilka olika vetenskapliga perspektiv som den forskningen har och på det sättet då kunna generera nya kunskapsluckor. Ett annat exempel då, det är inte att jag tänker börja sälja pizza, men det handlar återigen om restauranger då. Då har vi en forskningsprojekt som handlar om egentligen att använda experimentmetoder. Och det är någonting som har efterfrågats inom forskning om turism som vetenskaplig metod. Så därför så har jag egentligen två olika experiment som jag jobbar med nu och det är olika typer av experiment. Det ena handlar om att boosta hållbara matval. Det är ett fältexperiment där vi helt enkelt kliver in på en restaurang och manipulerar olika menyer och ser vad det har för effekt på människors val av mat då. Och i ett annat experiment så är vi i en labbmiljö. I det här fallet så har vi faktiskt kanske skapat ett nytt sätt att använda risk- och krislabbet i Östersund, vilket är jättespännande. Där studerar vi olika typer av information som i högre eller mindre grad tydligt har utformats för att påverka. Ni kanske har hört det här moderna begreppet nudge.
påverka besökarnas attityd och beteende i hållbar riktning då, och se på vilket sätt det kan fungera. Det syftar till att ge företag på destinationen förslag om klimatsmarta lösningar. Och det kan vara svårt för de här företagen att göra experiment av den här typen i, så att säga, pågående verksamhet. Så vi har visuellt lyft in en djurpark i risk- och krislabbet. Och så manipulerar vi olika saker där och låter testpersoner bilda sig en uppfattning om det och ge oss svar på lite frågor då. Och sen en annan spännande studie som absolut inte har kommit igång än, men det är ju alltid roligt att få pengar och planera någonting som ska komma. Så det tänkte vi börja med till våren. Och då är det ett webbexperiment. Det var väldigt mycket experiment nu, känner jag. Men det är i alla fall tre olika typer av experiment. Så det är också väldigt givande och kanske till och med möjligt att komma fram med några värdefulla kunskaper utifrån experiment inom turism då. Det här handlar om att utveckla verktyg för företagen på Höga kusten och destinationsorganisationen. Hur de kan jobba med värdeskapande utifrån en gemensam varumärkesplattform. Där det egentligen går ut på att balansera vad företagen faktiskt gör med vad kunden kanske uppfattar som ett löfte som inte uppfylls när man väl besöker platsen. Och med det tänkte jag tacka för uppmärksamheten. Och det kanske finns frågor. Tack så mycket. Och nu är det tid för frågor. En och en. Please. Eva, varsågod. Tack så mycket, Maria. Det var jätteintressant att lyssna på. Och det blev så många delar av din forskning som vi fick med, så det var väldigt spännande. Jag skulle vilja backa till den här första delen du pratade om, värdeskapande. Mm. Och lite koppla an till det här du säger på slutet om hållbarhet och de delarna. Finns det någonting, har du något att säga runt det här, hur man väljer, hur högt hamnar hållbarhet i en värdering när man ska söka sitt turismmål? Har du någon känsla för det på något sätt? Jag måste ju säga att jag tänker svara på det om 2 år eftersom projektet börjar till våren. Men det är precis den frågan som det här projektet med Höga kusten ska försöka empiriskt utreda då. Därför att det är ju så att eftersom värde är någonting dynamiskt och hierarkiskt, så utgår ju inte det från att man uppskattar värde omedelbart utifrån en produkts egenskaper. Det vill säga, ja, nu kunde jag se att det här hotellet vill minska miljöpåverkan för att jag inte vill tvätta min handduk. Utan det handlar mer om helheten i upplevelsen, vilka konsekvenser det leder till och hur det påverkar människors värderingar i livet om vad man vill uppnå för sin egen del och för andra. Så att det är precis den typen av modell som vi vill testa, eftersom företagen på Höga kusten har en gemensam varumärkesplattform där man är väldigt osäker på hur man ska bygga in då att just hållbarhetsarbete har ett värde. Så din fråga är mitt i prick. Ja, men då ser jag fram emot framtida forskning. Det ska bli jättespännande. Tack så mycket. Andra frågor? Anna? Ja, tack för en spännande föreläsning här. Jag tänkte på pandemin. Har den påverkat hur man värdesätter resande turistande på något sätt? Ja, det är också en i högsta grad relevant fråga. Pandemin har väl påverkat allt på det sättet då. Men det var ju också så att man såg väldigt tidigt i turistnäringen att anpassningsförmågan var väldigt hög. Inte minst i de verksamheter, till exempel restaurang och boende då, som hade väldigt mycket fysiska kundkontakter. Och där är min uppfattning att man har sett att det har också permanentats en del förändringar till det positiva. Så att därför kan man ju egentligen säga att saker som man lärde sig och anpassade sig till under pandemin nu har blivit någonting som skapar värde på ett positivt sätt då. Och det behöver inte handla bara om såna här desinficeringsstationer, men många andra saker. Så det tror jag också man ser inom turistforskningen, att det fortfarande kommer mycket publikationer som handlar om effekter på det långa perspektivet. Så det är också relevant. Tack. Fler frågor? Jag har också en fråga. Jag tänkte att du nämnde den här exemplet att man en gång till en känd politiker sa att internet är bara en fluga, som visade sig vara helt fel då. Nu förnekar hon att hon har sagt det.
Men det är en annan fråga. Men jag tänker på att alltså politikens inriktning åtminstone sägs påverka forskningsinriktning. Mm. Och då har du det här exemplet som vi vet att det inte stämmer. Men vad är din uppfattning om nästa grej som politiken inte riktigt hänger med, men som forskare ser du att det här kommer att komma? Oj, det är en jättesvår fråga, Saman. För nu känner jag att det är jag då som säger det här som blir helt fel om 10-15 år. Så det var ju inte så himla lätt att svara på. Okay. Men jag tror egentligen att liksom, det finns så många saker just nu som är olika grader av kris och förändring. Och det är ju extremt svårt att förutse och det är extremt svårt för forskningen att hinna med. Men jag tror att jag kommer nyss från en nordisk forskningskonferens och där är väl också intrycket att å ena sidan kan en keynote vara fullständigt deprimerande och alla går hem och gråter och tänker att det här kommer aldrig att gå, till att forskningen har en roll att kritiskt granska det som tidigare var känd kunskap. Så jag tänker att det täcker nog väldigt många områden. Men tack för den utmanande frågan. Tack. Tack ska du ha. Tack så mycket.